välkommen. Du ska ha en liten middag för min bästa kompis. Jag tänkte överraska honom med lite snygga tjejer. Så jag tänkte vi skulle bjuda på lite paella. Så här mysigt tänkte vi skulle ha. Och sen lite senare jag smyger iväg och min kompis får vara själv med tjejerna. Hejsan, snygga tjejer.